Jag ringer mina bröder och säger, har ni hört vad som har hänt? En bil, en explosion, mitt i city, för bara några timmar sedan. Man kan säga att allt började med en text som jag skrev i december 2010, som var precis efter det här självmordsattentatet i Stockholm. Jag ringer mina bröder och säger, nej, ingen är gripen, ingen är misstänkt, inte ännu. Och det var en kortare liten grej som handlade om typ en känsla som jag fick efter det dådet, som var liksom att jag upplevde att jag blev väldigt orolig för egentligen mina bröder. Jag är äldsta bror och jag har två yngre bröder. Och jag fick någon sån här känsla av att jag ville höra av mig till dem och ge dem råd. Jag ringer mina bröder och säger, nu börjar det. Gör er redo. Pjäsen handlar om en kille som heter Amor, som man får följa under 24 timmar när han går runt i en stad som har utsatts för ett brott. Man vet inte riktigt vad det här brottet, vad det är för sorts brott, men man vet att plötsligt från en dag till en annan så har staden förvandlats och blickarna på honom förvandlats. Det är nog en pjäs som handlar väldigt mycket om paranoia, tror jag. Rädslan för det så kallat främmande och vad som händer när man liksom försöker agera normalt. Alltså om man plötsligt upplever att man blir en potentiell brottsling och ska försöka röra sig som en normal människa, en totalt obrottslig människa, så är det, kan man plötsligt framstå som väldigt skyldig och onaturlig. Och jag tror att det är liksom en återkommande, någonting återkommande i pjäsen, så här, att man, vad är det att vara en normal människa? Och hur sitter man på ett obrottsligt sätt? Eller hur, vilken sorts frisyr har man om man ska vara precis lagom okriminell? Jag regisserade Jonas debutpjäs Invasion på Stockholms stadsteater 2006. Precis. Det är några år sedan nu. Och vi har liksom, sen dess har vi pratat om att jobba ihop. Jämt och ständigt. Men det har liksom inte, det har inte funkat i tid, eller det har inte känts rätt, eller det har känts som att, alltså Invasion blev ju en sån supersuccé verkligen. Så att jag tror vi båda kände att liksom, om vi ska jobba ihop så kommer, alltså, att det känns lite så här att, som att kraven är ganska högt ställda. Men nu, men känns också det att vi liksom har gått i någon slags, alltså hållit på och experimenterat på ganska egna håll. Och nu känns det som att vi möts igen på något sätt. Ja, men han har en väldigt speciell stil i skrivandet, där skådespelarna liksom vänder sig ofta direkt till publiken och går in och ut i olika situationer. Och det blir väldigt roligt och väldigt drastiskt och väldigt mycket humor i det, samtidigt som det alltid finns en liksom allvarlig underton. Och det kan jag verkligen tycka om, att det finns liksom, att det är så nära mellan smärta och humor och igenkänning, och att det är så direkt tilltal till publiken. Och det är det som är så häftigt med den här texten, tycker jag, att även om den tar avstamp i en händelse som var i Stockholm, så är den inte alls centrerad kring det, utan det skulle kunna vara vilken stad som helst, och det skulle kunna vara, den är tidlös på så sätt och också global. Och det är väl egentligen det som kännetecknar en klassiker, att den kan spelas vart som helst, när som helst. Så det, jag skulle kalla det för en samtida klassiker. Jag ringer mina bröder och säger, det hände en så sjuk sak ikväll. Jag var på väg hem på tunnelbanan när jag fick syn på en väldigt misstänkt individ. Han hade svart hår och en ovanligt stor ryggsäck, och hans ansikte var täckt av en palestinasjal. Jag ringer mina bröder och säger, det tog bråkdelen av en sekund innan jag insåg att det var min spegelbild.